Så jag ska lösa ekvationen med hjälp av nollproduktmetoden. Och nollproduktmetoden går ut på att skapa faktorer på vänstersidan och sedan sätta det lika med noll på högersidan. Och det får bara vara faktorer på vänstersidan. Och här ser jag att jag har x i kvadrat och här ser jag att jag har 8x. Så det finns en gemensam faktor i båda de här termerna som är ett x. Så jag bryter ut det xet och gör jag det så blir det kvar ett x här. Så x och om jag plockar ut ett x här så blir det kvar en 8 sen efter plustecknet. Så x plus 8 är lika med 0. Man kan alltid kontrollera om han har faktoriserat på rätt sätt. Genom att multiplicera in X i parentesen då ska det bli det jag började med. Och X gånger X det är x i kvadrat och x gånger 8 det är 8x. Så här har jag uttrycket, eller förlåt, här har jag ekvationen som jag ska jobba med. Jag tittar på den här första faktorn. När blir hela vänstersidan noll? Det blir ju när den här faktorn är lika med noll. Så jag sätter x1 är lika med 0. Och sen tittar jag på när den här andra faktorn blir 0. Det är ju när x plus 8 är lika med 0. Subtrahera med 8 på båda sidor. Så x är lika med minus 8 där. Så svar. x1 är lika med 0. x2 är lika med minus 8.